Chaque lettre sur ma feuille, nique ta mère. Un cœur de ice, tu connais, olé, olé, j'vais. I don't mind spilling it. Not a smoking, drinking, that's the shit I'm on. Heard you not the type that. Send me your location, let's fuck. I need. Hey! Som röstar ja för min eyeliner idag. Jag röstar ja. Det här är ändå next level shit alltså. Det kommer högtalare. Hey! Bara få vara mig själv. Kom till O-baren klockan 10. Tio! Klockan 10! Blandad råbiff på högbrun. Det var Anastasia. Det är bra, det var shopping. Hej! Hej! Dra av dem. Dra inte! Nej, men lägg av. Ja, men han bara, nej men alltså, du gav mig det för fyra dagar. Jag ska komma ihåg. Ja, det är ju många människor som har för mig. It's all good.
Dansa verkligen för mig själv. One shot, hit them till the moment, get two shot. Lucky I don't box it to front. When we pull up, when we hop out, hop out. We ain't waving at night in the sky. Lagare. Hä? Fan, håller du på med? Vad tror du att du väger? Du kul eller? Bitches. Alltså. Usch, det låter som något äckligt sagodjur. Så här 500 nummer om dagen, ja. Som du ringer till och vi är typ så här 6.